När jag gick i plugg i sexan närmare bestämt så skulle alla killar ha våg i barret. Den som inte hade våg i barret, han var helt borta. Ju större våg, desto tuffare. Det första man gjorde på rasterna, det var att snitsa till vågen. If you're looking for trouble, you came to the right place. If you're looking for trouble, just look right in my face. I was born standing up. Den som hade störst våg i vår klass, det var Arne. Han jobbar verkligen med den. Jag hade själv lockigt hår och det gick ju inte att kamma upp någon våg i. So don't you mess around with me.